Börjesson tar emot den, vickar fram den till Hamrin, och Hamrin står och väntar nu på att tyskarna ska anfalla honom. Går med bollen, de kommer så småningom först nu, och då accelererar Hamrin, håller bollen fortfarande och tränger chefen på. Hamrin håller bollen i alla fall, lekar det, så blir två man, vickar sig till och driver, han skulle bli mål! Ja! Oj! I mål! Och scenerna här på Nya Ullevi kan absolut inte beskrivas på något vis. Och ett sånt cirkusnummer, sånt fantastiskt nummer utav Hamrin, som obekymrad gick och lallade med bollen för att locka tyskar på sig. Och så när de kom så finns han förbi först den ena och sen den andra på ett sånt lysande sätt att man bara sitter och gapar. Och så vickar han in bollen sen.